Hallå alla musikälskare. Nu har jag tagit mig för någonting som jag känner mig ganska osäker på. Jag har aldrig stämt en nyckelharpa förr. Men man har ju viss grundkunskap om vad som bör fungera. Bland annat när man spelar på en sträng så ska väl nycklarna här då, eller gå tillbaka som de ska. Då är det vissa som fastnar. Då får man antingen ge sig på och slipa. Den här har ju funnits i en vanlig lägenhet. Och då är det ju ofta så att det är lite för torrt, va. Och då har kanske den här pinnen, nyckeln, krökt sig. Då får man ge sig på och kanske slipa lite grann. Eller den magiska mandelolja som man använder när man fixar med dragspel, tror jag kan göra susen på en nyckelharpa också. Och slipa bort lite överflödig lack. Vi ska se, jag börjar där och få det mekaniska att fungera. Annars så verkar det som att en stråke från ett psalterium är ju en kort, liten behaglig sak som verkar fungera väl till just en nyckelharpa. Är du jättesugen på att ta över mitt jobb kan du väl höra av dig, men jag ska försöka att klara av det här och göra den till ett spelbart instrument i egen regi, här får vi se. Spännande, man måste ha någonting att göra på semestern också. Kunder tar jag inte emot några förrän i september igen. Men då är du välkommen och kanske se på den här eller också någonting annat spännande i butiken, för det har faktiskt fyllts på lite grann här under semestertiden, bland annat trådlöst mixsystem och nytt märke på strängar och lite annat. Och kanske att det kommer in ett större sortiment av flöjter från en samlare i grannskapet. Får vi se om det kan intressera någon, eller kanske mig själv. Jag låter lite svävande, men det är för det semester. Ha det så bra där ute, vi hörs.